Hej! Idag tänkte jag prata lite om mig själv. för det gör jag aldrig. Nej, men jag ska prata om den personen som jag tänkt att jag ska bli. Nu släpper jag en skiva. Och tidigare har jag släppt låtar bara genom att lägga upp den på SoundCloud och sen... Ja, sen får de vara. Men nu gör jag det här helhjärtat. Och då, så här, då måste jag ju vara någon. Jag måste veta vem jag är. Och det är lite det som allt det här handlar om. Att jag ska hitta mig själv musikaliskt. Och vem jag är som artist. Eller vad man kallar det. Jag har inte riktigt tänkt på hur det ska bli i framtiden sen. När jag spelar live. Med mitt band som jag ska ha. Men vad jag vill att det ska vara någonting så här lite spektakulärt, tror jag. Eller på något sätt. Det måste sticka ut. Alla ska inte stå i era sweet t-shirtar och tröjor när jag har. Och bara se ut som man alltid gör. Jag, personligen så tycker jag om scenkläder. Varför vet jag inte. Men det är bara sån jag är. Och det får man väl vara. Om man vill. Eller? Jag kan väl få tycka om scenkläder om jag vill. Och det kan väl alla få om de vill. Och jag har en idé. Jag är inte riktigt säker på att jag vill ha den idén, så jag säger ingenting om den än. Om ni inte jättegärna vill höra, för då kan ni säga det, så berättar jag säkert i alla fall. För jag är så här, gör allting bara ni tycker om mig. Men precis när jag började tänka på att göra det här och släppa en skiva och göra den här YouTube-grejen och allting, så var jag nere i vår källare. Och huset vi bor i byggdes 1958, kanske, om det spelar någon roll, av min flickväns morfar. Är det va? Morfar är det. Och de säger, de grävde grunden för hand och det var ju ett jävla jobb såklart. Men i alla fall, det var det och det, därför är det lite kul att bo här. Sen har vi ju byggt om lite grann och sådär. Men det är ändå, det som han gjorde, det är där vi lever idag och det är kul. Så vi köpte i alla fall det här huset av min flickans mormor. Hennes morfar är tyvärr död, så jag har aldrig fått träffa honom. Men i källaren då så fanns lite saker som min flickans mormor hade lämnat kvar. Och en av de sakerna var den här. Fin va? Jag blev lite förtjust i lådan på en gång. Den här har ju levt. Den här grejen. Innehållet i den här grejen. Eller hur? Vad står det? English. Så är det någonting jag inte ser. Best London står det. Det är från London, England. England, London. Vilket säger man? London, England. Ja. Där är den ifrån. Så den hittade jag. Och blev lite förtjust i den. För det är en läcker. Det är en låd som sagt. Man ser att han har varit med om en hel del. Var kommer den ifrån? Är det omöjligt att en människa kan slita ut en låda så här mycket? Eller? Den här måste vara äldre än... Min flickvärns morfar. I alla fall, han borde köpt den begagnad, tror jag. Om man inte ens köpt den i London. Men det låter också så här, för de var inte så här märkvärdiga människor. Tror jag inte. Nej, han var vanlig knegare, tror jag. Jo, men det var han helt säkert. Så det är lite konstigt att den här är från London. Vi ska öppnas, ni får se vad det är. I alla fall någon som har bemödat sig med att tejpa den här. Så det är någon som tyckte om lådan väldigt. Och i här då, ligger det den här hatten. Och den har ju någonting. Eller, visst har den. Kolla, den är lite trasig här. Precis som man vill att den ska vara. Hatten har varit med om så himla mycket. Det står någonting alltså. Det står Gunnar i den. Sofias morfar, han heter Tage. Kan Gunnar varit Tages pappa då? Det vet man ju inte. Har Gunnar varit i London och köpt den här? Nej, så jag vet inte. Kan det här vara en scengrej? Jag tror inte att han har någonting emot att jag ska använda den. Hellre det, eller? Än att den ligger i källaren och blir dålig. Det är fan grym. Eller? Kanske har den lite så. Ser ut som en minjävel, eller hur? Är det här någonting? Har den här hatten någonting som man skulle kunna plocka med på scen? För att ge publiken någonting mer, eller? Vad tycker ni? Säg då! Säg nu, kommentera! Kommentera vad ni tycker om hatten. Ska jag ha den? Jag spelar live. Den sitter bra. Om man ska dansa, eller hyfsat, den sitter ganska bra om man ska dansa och jag tycker den är cool. Plus att den har levt. Den här har en historia och den här historien ska jag ta reda på. Det ska jag göra och ska jag berätta om det. Ja, i alla fall. Vi kan inte slänga den på golvet bara, den är ju fin. Nu ska vi inte bara prata om hattar. Men lite så har jag tänkt. Scenkläder, kanske. Och den skulle också passa till min idé som jag har om scenkläder. Skulle den göra? Så då kan ni ju fundera på det om ni vill. Eller om ni vill jag ska berätta, som jag sa. Det gör jag i så fall, direkt. Och sen till en annan sak som är min grej. Och det är ju att mitt riktiga namn, eller så här, mitt tilltalsnamn, är Joakim. Men jag heter också Josias. Jag vet inte om ni ser, men det står där, Josias, där va? Eller, något. Någonstans här står det ju, Josias. Så det är mitt andra namn, så jag heter faktiskt Josias. Och varför jag valde det, jag vet inte. Verkade enkelt och välja ett namn som man redan heter. För det känns konstigt att ta något namn bara sådär. Som inte har någon koppling till mig. Jag vet, det kunde man väl gjort. Kent. Typ. Nu är det ju inte en person.
utan det är deras band. Men ändå, ni fattar grejen. Att det kändes mer rimligt att välja ett namn som man heter. Och många frågar, är det något kristet eller? Nej, det är det inte. Jag heter det för jag döpt efter en herre, tror att det är en avlägsen släkting till mig, som heter Josias Seinknecht. Seinknecht. Lite svårt. Men det är honom jag döpa. Han bodde i Finspång och jobbade på bruket där. Det är, så här, mamma vet massor. Jag vet inte så jättemycket. Josias? Jag vet massor om Josias. Han är jag döpt efter i alla fall. Och därför så kallar jag mig för Josias nu. Inte så att alla på stan bara, hej Joakim. Och jag bara, nej, jag heter Josias numera. Så gör jag inte. Det skulle man kunna göra, men jag gör inte det. Fan, kan vi kalla mig vad ni vill. Men på YouTube har jag valt att mitt namn ska vara Josias och jag tycker det kan bli ett bra artistnamn också eventuellt. Då har vi pratat lite om det, om hatten. Så om ni tycker om hatten så gör så här tumme upp på det. Och om ni inte gillar så behöver ni kanske inte göra tumme ner, för då blir ju hela videon kass. Men då kan ni bara inte göra någonting. Eller kommentera kanske, den blir skitful. Eller vad ni tyckte. Okej, det var allt. Nu är ni lediga. Nu får ni gå ut i solen eller så och göra vad ni vill. Bra kämpat. Vi hörs. Hej då.